och varmt välkomna till Nimis Hundskolas YouTube-kanal. I dagens video så tänkte jag lära er, eller visa er, hur ni kan lära era hundar att krypa. Och det jag börjar med är att jag lägger ner hunden. Jag håller en godis mellan hundens framben. Och när hunden sträcker sig lite efter den här godisen så får den den. Och nästa steg är att jag vill att hunden ska krypa lite längre. Att den i alla fall ska ta kanske ett, två steg fram. Och då gör jag på samma sätt. Håller godisen mellan hundens framben och för den framåt. Bra. Och när hunden har tagit något steg framåt så får den här godisen. Och när jag håller på med det här ett tag, med då att locka hunden med godis och hunden faktiskt ligger kvar och kryper framåt, så byter jag ut godishanden till endast en tom hand. För tanken är att jag vill att hunden ska kunna göra det här tricket med bara då ett handkommando eller ett röstkommando. Och då kan inte jag hålla på med den här godishanden hela tiden, utan jag måste snart byta ut den när jag ser att hunden börjar förstå grejen. Och då gör jag till exempel så här. Kom, Vicky. Kom. Ligg. Rätt. Bra. Jättebra, Vicky. Jajamän. Bra, Vicky. Bra. Duktig tjej. Bra, man. Och eftersom att jag inte vill att hon ska resa sig, så kommer jag med godisen hela vägen fram till henne. För att om jag håller godisen här, säger bra, och håller godisen här till exempel, så kommer hon att hela tiden resa sig för att komma till mig och hämta den här godisen. Så att belöningen sker ända fram till munnen. Nästa steg är att jag lägger ner hunden. Jag sätter mig en liten bit ifrån. Och sen så väntar jag och ser om hunden då självmant gör någonting. Och som ni såg där, så rörde hon sig lite framåt. Och där sträcker hon sig framåt. Och där tar hon två steg framåt. Sträcker sig framåt. Och är det så att hunden inte gör någonting, så tänker jag att jag flyttar henne längre bak. Bra! Bra! Och för varje rörelse som hunden gör framåt, så får den en belöning. Bra! Bra! Och sen så tänker jag att när man har gjort så här ett tag, så tycker jag att hunden kan krypa lite längre innan belöningen kommer. Och då flyttar jag mig lite längre ifrån. Bra! Tycker man att hunden har varit extra duktig, så kan man belöna den flera gånger så att det blir liksom en riktig jackpot-belöning. Och när jag håller på med det ett tag så tycker jag att det börjar bli dags med ett kommando. Och då lägger jag ner henne igen och sen säger jag kryp när hon är på väg att börja krypa. Kom. Ligg. Kryp. Bra. Kryp. Bra. Kryp. Bra. Kryp. Så kan det se ut om man vill lära sin hund att krypa. Och är det så att du är intresserad av flera såna här steg för steg videosar, så får du jättegärna överväga att prenumerera på den här kanalen. Och är det så att du gillar just den här videon, så får du jättegärna tumma upp den. Så med det sagt så, ha det bäst allihopa, så syns vi i nästa video. Hejdå!